Den här antennen kallar vi för GKA02 och det är en tunn antenn som består av ett kretskort med antennelementet. Den här antennen är perfekt för montering inomhus och kombination med till exempel 3G och 4G-routrar och modem. Den här antennen ger en grundläggande förstärkning för alla 4G och 3G-banden. Och fördelen med den här antennen är att den är lätt att montera genom att den har sugproppar på baksidan. Och man kan då till exempel sätta fast den på plastytor som fönster och liknande. Den här antennen kan också då användas inne i till exempel fordon där man kan sätta fast den på insidan av framrutan på instrumentpanelen eller bakom till exempel ett solskydd. Den här antennen den kan också stoppas in i till exempel ett apparatskåp. Man kan då montera den med dubbelhäftande tejp, skruva den genom de här hålen eller till exempel sätta fast den med buntband. Det här är en bra 4G-antenn för dig som kan montera antennen lite skyddat men som behöver en bra grundkaraktäristik. Och det är ett attraktivt alternativ till exempel puckantennen eftersom man inte behöver göra hål i chassit. Det viktiga att tänka på bara är att man inte ska montera den mot en metallyta utan att det ska helst vara plast bakom antennen. För mer information om den här antennen, titta på vår hemsida www.induo.com eller slå oss en signal på 08 659 4300. Tack!